Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag, Tea Party är här. Vi ska prata om vad som händer om du har köpt klubbor nu under coronakrisen. Sverige är öppet men Europa är stängt. Vad får det för konsekvenser? Jag har pratat med de största klubbtillverkarna. Vi ska prata om nya The Match. Och sen så har vi en hemvändare här i studion. Vi ska prata mycket mer om det. Men först välkommen Per Holmqvist. Tack Johan. Bott i Australien 2 år. Precis. Ja. Och hemma. Inte för golfens skull, men den var en trevlig bieffekt. Ja, du ska få se, du ska få visa lite bilder och sånt därifrån så ska vi prata mer om det. Nu är du hemma på Lidingö, hur känns det? Det känns bra. Mm. Banan är full. Ja. Där var det spelas golf som aldrig förr. Ja. Så det har nog varit kanske 7-8 runder redan i år här hemma. Ja. Men min golfsäsong är ju 27 månader lång just nu, så jag är uppvärmd. Du kommer där nerifrån. Ja. 177 000 fler underspelare hörde jag en siffra för några dagar sedan i Sverige bara. Så det är ganska otroligt. Mm. Vi ska också säga välkommen till vår favoritcoach Jenny Hagman. Mm. Hur är läget? Jo, det är bra. Du har börjat livestreama nu. Exakt. Du kan inte ha pass. Precis, nu har man blivit en teknisk expert här helt plötsligt. Ja. Jag har mina yogapass som jag kör. Ja. I vanliga fall på Inmoro så kör jag livestreamer. Jag har aldrig haft så mycket deltagare, tror jag. Nej, det är klart. Om du ska pressa in den digitala potentialen mot att pressa in folk i ett rum är ju... Exakt, väldigt bra. Ja, är ju speciell. Ja, men hur påverkas du av det? Är folk rädda för att ta lektioner? Eller vågar de ha med lite avstånd en lektion? Ja, lektioner funkar jättebra. Individuella lektioner. Då håller man avstånd och man får ju tänka på det bara så att man inte... Visar så här. Nej, man kan inte visa kanske på samma sätt. Och sen... Även den mentala träningen som är individuellt gör ju också... håller ju avstånd där också inne på kontoret. Men vissa har jag flyttat över och kör online coaching till. Speciellt de som jag redan har träffat tidigare som man har en relation till. Så går det bra. Sen alla föreläsningar är avbokade. Men det gäller att ställa om liksom bara. Så jag är tacksam ändå att det finns många som vill komma och träna. Du har att göra ändå i varje fall. Jag tänker om det är så mycket golf. För det har också att golfbollsförsäljning går tydligen bra. Så att... Precis. Några betalar skatt. Jag tänkte, du är ju med på Lidingö. Det är jag. Och där är ju 4 svåra hål. Och så går man på 5:an. Vad tycker vi om när man kommer från parkeringen 5:an vill hoppa in i bollen? Ja, på Lidingö så startar vi på hål 1. Det var en av de första sakerna jag fick lära mig när jag kom till Lidingö. Ja. När jag försökt en gång smita ut själv på 5:an. Men jag har ju vant mig av med det nu. Utan nu startar vi på 1:an. Vi startar på 1:an. Ja. Men vad tycker ni generellt om det här man hoppar in i en boll? Fruktansvärt störande. Ja. Det gäller ju att vara där i tid. Ja. Annars får man vänta. Kanske hoppa på 9:an skulle vara okej då. Ja, precis. Det kanske någon som kliver av och så. Ja. Jo, men så, du har något bets på gång rakt mitt in i någonting. Ja. Det är så himla tråkigt. Behöver byta spelform. Ja, precis. Man köper en hamnare och sen så ska man ställa om till någonting. Eller man har viss stämning som har kommit in kanske. Så svårt för en andra att hänga med. Och... Ja, 4 hål, det är ändå... Det tar 45 minuter någonting. Det är väldigt tråkigt. Väldigt tråkigt när det blir så, tycker jag. Mycket tråkigt. Andy Danevid kommer snart in till studion. Det var 4:e gäst bara på tal om... Han hoppar liksom in på... Är det på 5:an han på Lidingö? Han kommer alldeles strax in i programmet här. Men jag tänkte vi smyger igång lite grann Per med... Vi ska få se dig nu. I ditt rätta element. Titta här nu. Här är du. Här har han det bra. Var är du här då? Det här är Sydneys och New South Wales bästa bana. New South Wales Golf Club. Och det är 6:e hålet. Ett par 5 som är... Man vandrar upp från kullen och så kommer man fram. Och så ser man detta. Slutet på Australien. Det är en helt fantastisk bana. Så det här är Falsterbos 16:e green fast i Australien kan man säga. Nere i hörnet på landet. Kan man säga, det var hit James Cook kom 1770, seglade han in där mellan till höger i bild. Ja. Och bestämde sig för att hit ska vi nu ta en massa folk från Storbritannien. Så blev det. Ja. Men vilka är det, par 5 då eller? Par 5. Ja.
Så får man den över den här knölen så når man in. Ja, fast det ser läskigt. Men gud vad fint det. Men du, de där buskarna, där hittar man inte bollen, va? Nej, det har jag aldrig varit där. Steady Eddie. Vi tittar på fler bilder. Du fick ju vara med nere i Australien under President's Cup också. Det var superkul. Där har vi nu Tiger på ettan. Nej, jo, det är Tiger på ettan. Och jag var på ett antal Ryder Cup som du vet innan. Men det här var väldigt annorlunda från det. Mycket öppnare stämning. Man kommer mycket närmare hålen och kan vandra längs fairway och på ett helt annat sätt. Så det var jättekul. Och sen blev det ju en riktigt tight match också. Det var faktiskt oerhört spännande. Så det var en höjdare. Och det kändes på plats, gissar jag. Ja, det var en riktigt bra dag. Ja. Men mindre folk som helhet, eller om de hade nu lättat upp, jag vet inte. Det kändes lättare att röra sig runt på banan och sådär. Men det drar väl inte som Ryder Cup, gissar jag, heller? Nej, jag vet inte. De var ju väldigt... Adam Scott hade gått ut i tidningarna och var väldigt... För han är ju en väldigt snäll kille, men han hade gått ut och sagt att vi kommer inte lägga oss ner och vi vill inte vara trevliga bara för att Tiger Woods råkar vara här och han är en legend. Han hade verkligen piskat upp att Australien hejade på honom. Och sen var ju Jason Day blev ju skadad och fick hoppa av laget. Men var Leishman med också? Ja, jag tror det. Hur som helst. Det fanns ju en del Australien att heja på. Och så Cameron Smith såklart. Mm. Så det var ju riktigt bra stämning. Jag bara vet inte, det kändes mycket mer intimt och härligare än ett Ryder Cup. Ja, coolt. Vi tittar vidare på dina bilder från Australien. Jag bara undrar, du får förklara vad det här är för någonting. Men vad chockade dig? Eller chocka, men vad utmärkt... Just det, här i kängurur också. Hur lång tid tog du innan du såg din första kängurur? Ja, det där är en tvåboll som vi gick igenom. Nej, det är det inte. Men kängurus, ja, men de finns ju... De är, ja, hur många dagar tog du innan? Ja, det vet jag inte. Jag letar inte, men säkert 200 månader kanske. Ja, men åker man och spelar golf på de här banorna som ligger i de här linksbanorna, speciellt på Tasmanien och så, det är hur många kängurus som helst. Ja. Och var är vi här någonstans? Här är vi ju, det vänstra så är vi ju på Moona Links som är typ PGA National fast i Australien, nere i Melbourne. Och till höger så är vi på Tasmanien på Barnboogle, Lost Farm. Jaha, okej. Okay. Jag har aldrig sett en så molnig bild från den banan. Men det är alltid soliga, fina bilder. Men vi ska passa på och säga välkommen till han som hoppar in på femman här på Lidingö. Välkommen hit, Andy. God morgon. Vad trevligt. Det var Andy Danevid, klubbchef på Juströ Golf, som ni säkert känner till, satt på den här Vägverket-färjan, va, och hade det bra över när han insåg att men ni har ju en annan starttid. Jag har aldrig varit så här god tid för det här programmet. Jag känner att mådde riktigt bra och satt där färden över. Solen. Och så bara inser, vänta, det är någonting nytt. Jag kollar ofta nu, eftersom jag jobbar så mycket, så kollar jag på det här på tisdagskvällarna. Och så bara inser, vänta, det är något nytt. 14.00. Shit. Ja, det är enkel väg. Alltså bara köra i 40 minuter utan färjan. Så att, var tur att pappa blå inte kom. Vad tycker du om när man hoppar in i en boll efter några hål? Sådär. Ja. Det förändrar liksom alla de spelformerna och de betten du satt på ettan. Precis vad vi sa! Ja, det är inte trickfilm. Men det är helt okej, tycker jag. Vi visste ju om det. Men du, vi är i Australien. Per har ju vänt hem efter 2 år och är nu... Det är Barnboogle till höger och någon annan bara, du, den här killen du står med, hur lärde du känna honom? Det här är, tycker jag, testamentet till golfens storhet. Det här är min bästa juniorkompis från Vasatorp, Joakim Gudmundsson. Och vi träffades när vi var väldigt unga där och har spelat ihop i alla år. Och sen flyttade han till Australien och gifte sig med en australiensiska, Manny. Och han är kvar där helt enkelt. Vad heter hon, sa du? Manuela. Manuela. Manny. Det var bara så... Snacka om allt där. Det är ett trevligt smeknamn på sin fru. Manny. Manny. Nej, men i alla fall. Och så flyttar vi ner dit och vi återupptar vår golf. Vårt efter golfspel. Hur långt upp? Vi hade ju sett... Vi har inte spelat mycket på 15-20 år. Och nu har vi spelat... i princip varje vecka i 2 års tid och hela tiden en match open och en lång stege Sydney Cup.
Ja. Som just nu står 24-22 tror jag, eller något sånt där. Ja. Till mig ska jag peka. Ja, ja, grattis, för att det lär ju bli lite paus i den nu då. Ja, vi har pausat lite grann. Corona-paus. Sen ska vi ner igen. Ja. Mm. Du får ta upp den med mig nu då. Men du, förlåt. Du kommer vara fem upp efter fem eftersom inte jag dyker upp. vi började prata lite om australiensiska golfkulturen och så kom Andy in, så jag tappade lite fokus där. Du fick lite, på tal om pekpinnar, på Lidingen startade vi på ettan. Det var någonting du upptäckte som var lite speciellt. Ja, men det är intressant. Man går ut och spelar en golfrunda på en ganska fin bana. Och när du kommer till, var 15, då står det folk och tränar på fairway. Och det är helt normalt att man bara går ut och ställer sig och tränar mitt på banan. Som när man själv var liten. Och så vill man gå igenom så här. Kan vi gå igenom och titta dem så här? Ja, kan du väl göra kanske? Det skulle inte hända i Sverige att man står och tränar mitt i en roll. Men det är helt okej. Okay. Det är också helt okej okay att spela in från 180 om det står någon på green. För man träffar nog inte green ändå. Och så det känner man ju lite på. Men sen var det en annan grej att när man då tar ur flaggan. La jag den ner på green som vi gör i Sverige ganska ofta. Och det gör man inte i Australien. Det var helt fel. Ah. Så där fick jag riktigt onda. Först fattade jag inte vad det var. Men det är tydligen, det är helt okej okay att träna på fairway. Men inte lägga ner. Så de springer de fram och tar upp den och håller i den. Någon måste hålla den alltså. Någon måste hålla den. Eller lägga den utanför igen. Nej, det var bara en grej som jag aldrig förstått ursprunget till. Precis lika som liksom varför de tränar på fairway. Och de bara, han är svensk. Alltså. Ja. Men det har väl inte två saker där då? Ett, att man ska väl inte lägga en flagga ner? Alltså om vi pratar flaggor generellt. Ja, det kanske är det. Alltså det, du ska inte lägga svenska flaggan ner. Där. Och sen har du ju, även att det är en brittisk kultur där du uppväxt med caddies. Så de har aldrig liksom, från starten så har du alltid haft någon som har hållit den som inte behöver spela. Tänker jag bara högt. Ja, jag låter otroligt. Ja. Låter mycket troligt. Ja, jag håller alltid flaggan nu. Utom i de här tiderna. Nu står ju flaggan stilla. Vi tittar på en bild till som jag tror kanske var... Du åkte till King Island. Vad hände där? Ja, dit, alltså, tänker jag då Australien. Det är en bit bort. Och så söder om Australien ligger Tasmanien som ligger ännu längre bort. Och där ligger Barnboogle bland annat. Och utanför Tasmanien ligger en liten ö där man flyger ett litet flygplan som heter King Island. Och där ligger då King Wickham. Då pratar vi öronproppsflyg eller? Ja, det gör man. Ja. Och ofta får det vända tillbaka. Kan inte landa för det blåser för mycket. Ja. Det är roaring 40s, 50s. Mm. Det är tufft. Och dit, där ute har då någon väldigt rik person byggt den bästa banan jag har spelat och som de flesta har spelat, som heter Cape Wickham, som ligger vid en fyr. Ja, det är bara, får ni möjlighet någon gång i livet, åk. Det är fantastiskt. Ja. Det är helt fantastiskt, vilken bana. Mm. 17 eller möjligtvis 18 signaturhål i rad. Ja. och ett jättelitet klubbhus, ingenting. Och där, de som är där är ju givetvis då golfnuts, och älskar golf. Men det var en... väldigt bara komma till den ö. Och de har inte sett skitdåliga ut, de golfhålen du har lagt upp bilder på hittills. Så att, då förstår man ju att det här var bra. Jag tror vi har en bild till kanske därifrån. Är det också från den banan? Samma bana, Åh, herregud, vilka bilder. Ja, det är fint. Ja. Mm. Nästan lika bra som Viken. Ja, det var nästan. Nej, Viken är alltid nummer ett. Det vet du sen. Nu har vi Nordvästskånes maffia här. Den kan ingen slå. Ja, bra. Vad roligt att höra. Och hur har ni landat hemma nu då, familjen? Jo, det går bra. Mm. Barnen är i skolan. Jag jobbar inte. Jag spelar golf. Ja. Så att man råd mycket bra. Money jobbar kanske. Inte än. Okej. Ja, men det är bra. Vi går vidare med lite golfnyheter. För det ska faktiskt spelas golf nu. Det kommer att bli en välgörenhetsmatch till förmån för kampen mot covid-19. Där lagen består av Tiger Woods och Peyton Manning och Tom Brady och Phil Mickelson. Och Peyton Manning cirka 4 handicap, Tom Brady ungefär 8. Ska avgöras på Medalist nere i Jupiter så de inte behöver flytta sig så mycket. Tom Brady är fortfarande aktiv. Det är ju väldigt aktuell nu med sin övergång till Tampa Bay Buccaneers. Och Peyton Manning kanske den mest karismatiska av dem i ett sånt här sammanhang. Tippar jag på lite i förväg. Vad tror ni, hur tror ni det här blir? Jämfört med den förra som vi ser bilden på översta mellan Tiger och Phil. Spontant så är detta bättre tycker jag. För det var sånt jippo sist. Medan ändå två... världsspelare som fortfarande var aktiva. Nu är det ju liksom ett jippo redan från början. Nu kan de bara köra trash talk. De kan köra sina sidobett. De kan gå ut och ha kul och verkligen... Det krävs inte lika mycket att de behöver prestera. För då kommer man en 4 och en 8 handikappa på en tuff bana.
tänker jag. Så alltså, då kan fillar om de vill slå en wedge 8 meter förbi och försöka spinna den istället. Eller, alltså, jag tror det kan bli lite mer show, lite mer uppvisning. Spontant. Fler röster borde ju vara bra. Ja, definitivt. Ja. NFL-draften slog ju tittarrekord. Vad tror du att den här breddningen kan dra in tittarna igen? Eller vad tror du? Ja, fantastiskt att de ska ha någonting överhuvudtaget. Ja, det är det. Det är ja, det ja. Som är... Torkan är. Jag tror att, och sen att allting går till välgörenhet. Mm. Så jag tror att det är ett väldigt så här, positivt generellt kring hela tävlingen. Sen är det ju härliga spelare som är liksom, ja, det känns, jag tror att jättemånga kommer kolla. Ja. Verkligen. Ja. Att det breddar och att det är några som är lite mer, de är ju fortfarande superduktiga även om de inte är proffs. Men kända spelare fast inom en annan sport och just i USA, jag tror det kommer bli, jag tror att det är jättebra. Ja. Mm. Jag tror The Match var ju supertittarsiffror. Det var att vi golfnats tyckte det var skittråkigt, men jag tror... Ja. Men vad tror ni nu efter den här krisen, kommer det bli mer såna här grejer? Du som håller på att streama som vi ja, sa. Nej, tror ni det blir mer såna här små, måste det vara 144 nej, i ett stort startfält eller kommer det nej, bli mer såna här jippon framåt? Ja, men som med allting annat, jag tror att kreativitet är ju verkligen något som kan blomstra i en kris. Just för att du verkligen måste. Mm. Så att ibland kan det vara fantastiskt när det gäller just möjligheter som man inte har sett tidigare. Ja. Så att jag tror att, och golfen har ju under en ganska lång tid försökt hitta nya lösningar när det gäller just olika typer av tävlingar och olika konstellationer. Ja. Så det tror jag verkligen att vi kommer kunna se. Jag tror folk kommer bli mer modiga att våga prova på. Så det ska bli jättespännande att se vad som kan komma ut liksom på andra sidan. Ja. Du, Per, en fråga till dig när det gäller för att man klagar, amerikaner klagar på den tävlingen i Australien. Oh, vem fan bryr sig om det för det är så dåliga sändningstider, President's Cup och sådär. Men vad säger australier om PGA-touren? Ja, jag blev förvånad när jag flyttade dit. Australiensare heter det kanske. Ja, nej, men alltså det är ju så långt. Geografiskt är det en bit, men framförallt tidsskillnaden då, som är 10 timmar större delen av året. Och då är det, jag trodde jag skulle hänga med i allt, för jag missar ju inte en PGA-tour-tävling normalt sett. Liksom, så att säga, följer det rätt noga. Jag har inte sett en. Jag har sett Masters, för det går då åker man och äter frukost på en klubb. För det är på morgonen, det är klockan 6 på morgonen i Masters. Liksom. Och så sitter man och äter frukost och ser det. Och sen spelar man ofta en tävling efter en Masters-tävling. Så firar det liksom. Det var det enda jag har sett på 2 år i princip. Du valde du rätt. Ja, det är rätt tid. Men jag har ju läst om det istället. Men jag, det är rätt svårt i Australien generellt att hänga med i politik eller sport. Eller, de är rätt offside. Så de är väldigt fokuserade på det inhemska. Inhemsk sport, alla de rugby och American Aussie Rules, fotboll och till viss del golf. Och cricket, va? Cricket är stort, ja. Mm. Och sen har de ju, jag var kollat på Australian Open bägge åren, alltså i golf Australian Open, även tennisen. Men då är det ett jädra buzz om det liksom, men resten av året sådär, så det är inget om golf i tidningar eller någonting. Det är bara precis när det händer någonting. Mm. Så då, nej, de är inte så intresserade av internationell sport, helt enkelt. Nej, var det jobbigt för dig? Nej, rätt skönt. Nej, men jag tänker i arbete, alltså vid fikamaskinen på jobbet. Att de pratar annan sport? Ja, det som bara... Aussie Rules fotboll, hur mycket kollar du på det liksom? Men det är inte, för att när man träffar amerikaner eller engelsmän så kan man ju hela alla deras sportsmän och deras grupper och politiker och allt, det kan man ju. Ja. Och så kommer man till Australien, kan inte en enda politiker och väldigt få cricketpersonligheter och så vidare. Så att man är ganska utanför när de svänger över snabbt till en sportdiskussion. Mm. Så jag läste ganska mycket sport i tidningen för att bara ha koll på high level. Vad är det för matcher som pågår nu, vilka sporter och sådär. Man kan bara köra Kylie Minogue-kortet en gång. Ja. den är Nicole Kidman. Ja. Ja, det var. Dags för mitt lilla favoritsegment, topp 3. Där panelen ska lista 3 stycken saker utan inbördes ordning på en given rubrik. Som vanligt så är det så att man får inte välja samma. Så det gäller för panelen här att tänka till lite ifall någon snor som är före i tur. Och dagens rubrik är negativa tankar eller irrationella tankar eller felaktiga beslut kan ni få säga också. Jag är väldigt snäll idag. Som jag har på golfbanan. Vi börjar med Per. Jaha. Som säger en. Ja.
vad ska man säga då? Felaktiga beslut. Det vanligaste är att jag tänker så här att jag borde lägga upp mig 100 meter kort så jag får rätt klubba. Men det är rätt gött att ligga närmare green. Ja. Och så får jag den där, speciellt nu på tidig säsong, en 30 meters chip. Som man är så bra på. Som går åt helvete hela tiden. Så att nej, alltså det är min... Det är fel beslut. Ska jag slå dig i sån här... Jag förstår. Mycket bra första val. Jenny då? Ja, men lite på samma, men just det att jag brukar ju ha en strategi innan då, hur man ska spela hålen. Och så har jag bestämt till exempel på ett kort par femma, men det är bäst att lägga upp liksom, en bra träfemma ut på fairway och så vidare. Sen när man väl står där på tee så ser man liksom den här, du vet, glipan och just det som driven är min favoritklubba då, så har jag svårt att undvika att ta driven i alla fall. Så jag tar oftast driven ändå. Och då går det ju ibland bra, men 70% av fallen hamnar jag då i skogen. In i skogen. Men driven åker fram, kan man kalla det för det? Driven åker fram, ja. Men när det är en favorit, så jag förstår dig. Ja. Ja, det är bra. Då får du ta två eftersom du var sist ut innan vi vänder igen. Jag var inne på irrationella beslut, måste väl även vara rätt nära skock, tänker jag. Ja, oja. För det är ett beslut i sig. Jag vet ju hur ofta jag har spelat 36-årstävlingar. Back in the days. Och har det regnat morgonen och jag har tagit av headcoversen, har jag slått bra med dem så kan jag inte sätta på. Det spelar ingen roll att det är en ny klubba och jag ska ut och spela i strålande. Så jag kan inte sätta tillbaka headcovers om de har funkat på förmiddagen. Men vänta lite, nu hänger inte jag med. Du tar av headcovers när det regnar. För du har så här, ja, men det ska du har så här djur. Jag hade det då. Jag hade det då. Men ja. Det regnar ner liksom och blir blött. Så då tar man av dem. Eller, det var rätt skönt när man var gynnis och slog woods hela tiden. Ja, och då klarar inte jag av att, alltså, om det funkar så klarar inte jag av att göra det, liksom ett rationellt beslut skulle jag sätta på headcovert. Ja. Men irrationellt så måste det... Och det är 18 hål går någon och säger, de slår ihop dina klubbor och så här kan vi inte... Spelar ingen roll, jag tror inte. Ja. Och bara, du är i svingen förresten, så jäkligt bra ut på Insta. Ja, det börjar sitta igen. Ja, jag tycker att din rytm är fin, alltså. Det finns på, någonting på Insta är den magisk. Kan man tona där? Ja. Just det, du ska få ta en till innan vi vänder, annars blir det ju helt orättvist. Ja, tuff. Nej, men just det här med att ha en plan, och då tänker jag att låta resultatet påverka. Jag vet exakt hur jag ska spela ett hål och jag är trygg med det. Men så bara för att du kommer ofta sedan när de spelar bra, att man tar, nu har jag slått fyra drivar i brad. Och nu räcker det med järnfyra. Jag behöver bara göra par här idag. Jag är kanske två bättre eller vilken nivå man spelar på. Men att inte spela ut fullt. Och framförallt i medgång. Ja. Att liksom, är det någon gång du kommer slå en drive till bra så är det idag. När du har slått fyra mitt i fairway. Ja. Där kan det ju vara... Det tycker jag är irrationellt. Framförallt på ett hål där du redan bestämt dig för att slå den. Och... brukar lyckas. Där du alltid slår driver i vanliga fall, så byter du beslut för det går lite bra. Ja, men okej. Okay. Ja, den är ny, det köper jag. Ja, bra. Jenny. Ja, det skulle vara den här totala oviljan till att droppa bollen. Så att om den ligger liksom, kanske har kommit i vattnet, men ändå inte riktigt i vattnet. Den är, egentligen skulle det rationella vara att droppa den för att det blir bättre, men det är så lätt att men det kanske går att slå upp den här bollen i alla fall. Jag vet inte hur många gånger jag liksom tar av mig skorna, sätter mig ner och verkligen gör det där slaget för att, då, att man misslyckas. Och så gör man en vandervälde. Fast han slog den aldrig. Nej. Men jag har ju nog gjort det, slagit den och sen kommit på att jag borde nog ha droppat. Ja. Eller att den ligger i liksom bakom en sten och så tänker man det här kommer nog gå. Så jag har sån, den här... ovillen att droppa, så att det tar några slag. Ja. Så även på proffs, när jag spelade som proffs så vet jag just den där, liksom, det är nog möjligt att fixa det i alla fall. Man hittar den där glipan mellan träden eller det finns en möjlighet att vända på klubban liksom bak och fram och slå ut den. Men visst är det intressant i golf, för att det finns ju ett ämne som är, det finns till och med en professor i det på Handelshögskolan som är ekonomisk psykologi. Och där är vi så fruktansvärt oävna och tar risker, vi människor. Men av någon anledning, har det gått en gång att slå upp den ur ett vatten in, och då tror man att det ska gå varje gång. Men det är ganska och just intressant. Det tar det där extra slaget, alltså det sitter hårt inne. Ja, fy bubblan. Då tar vi två för dig, avslutar innan vi vänder tillbaka. Till... Så många. Ja. Då är du klar sen ju. Ja, nej, men jag tror, jag har tänkt här, i dessa tider med det lite längre gräs på greenerna, och speciellt när man kommer från Australien, så kändes det väldigt långsamt när man kom hit. Så slår man
6-7 puttar en meter kort i linjen. Ja. Och då vet jag ju, jag kan redan börja prata om det, att snart kommer det att brinna. Och jag kommer att stå där på 12:an ungefär, 13 kanske. Och tänka, nej, fan, nu ska den ända fram. Och då är den ju 3 meter förbi direkt. Ja. Och så är det en treputt. Men det där, det händer ofällbart. 13, 14, 12, någonstans där. Då är det en 3 meter. Jag vet att det kommer att hända, men jag kan inte hindra det. För jag... Hög igenkänning på det. Ja. Det är bra. Och din sista då, för att avsluta. Nej, jag passar på den. Jag har ingen. Ja, det är ingen. Det mina, mina får se om du blir inspirerad här på resten. Ja. Du får Aussie Rules topp 3 idag. Just det. Ja, Jenny, har du en... Ja, det får vara det här med negativa tankar då. Just den här att om man har ett hål där du kanske brukar slå i vattnet. Har gjort det flera gånger. Så kommer man det, par tre säger vi. Och så står man där på tio och vet, nu är det green som gäller. Och så precis innan man ska slå så kommer det, bara den inte går i vattnet. Ja, klassiker nu. Och den där klassiska att ändå slå. Och så vet man, man försöker tvinga tanken till att det var kvar på green. Fast den där sista var liksom ner i vattnet. Och den kommer ofelbart gå ner i vattnet. Ja. Så att just det att kunna hejda den där tanken och göra om man märker att den kommer. För att du kommer liksom slå dit. Just så det. Den där brytningen är ju mental träning på hög nivå. Om jag kommer ihåg det ska jag påminna dig om en klassiker sen. Vi ska börja till Andy först här bara. För jag sist. Jag tror det mest dumma man gör är väl egentligen att när du är i hyfsad form och känner dig trygg. Det är då du söker du bekräftelse hos andra. Det vill säga att när du har koll, du vill vara... fri här uppe, det tror jag alla är överens om, att vi har så lite tankar som möjligt. Ja. Och då ber du någon filma dig. Då ber du någon, vad tycker du? Nu ser du, vad tycker du? Och då säger han, ja, det ser bra ut framförallt att du kan slå bollen så högt med bollen så långt bak. Säger han och så bara... Kött. Hela den känslan du själv har byggt upp och är trygg med här inne. Låt någon annan ta ansvar för den och bara spela. Det borde vara rätt irrationellt. Om du bara är nöjd, if you're just happy, just keep playing. Ja. Tänker jag. Gud, det där känner jag också igen. Jag har ett sånt här rött VHS-band i en kartong hemma någonstans där jag fejdar en boll, träffar en sån här Baden-Baden-stång som stod 150 meter ut på rangen. Sen drar den, träffar stången på 2 slag i rad. Så då blir jag filmad. Och så frågar du, vad ska vi ändra? Ja, sen gick det uppenbarligen åt helvete. Så att det var cool. Jo, jag tänkte på det här med vatten innan. Min mamma sa, och det här har ni ju en klipp, men... Det är ju sånt man hade läst om som en klassiker. Men hon sa det på riktigt. Att det var gamla sexan på Malmö. Så kom, nu tar jag en gammal boll. Ja, du vet. Och den är ju bra, den psykologiska. Och jag hör så ofta det här också. När man står på ett hål så säger folk. Så här, bara, akta bunker där typ, på höger sida. Och akta vattenhindret. Så slå inte i vattenhindret. Och så lätt att man uppmuntrar nästan till att se de här hindren också i bollen. Ja. Istället för att, du, tänk på flaggan nu. Den sitter precis... Kolla där, grinen och... Ja. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Det är kanske den topp tre man någon får ondast i hjärtat av. För att man känner igen precis allting av allt ni sa. Så har ni sett den? Jag glömt hans namn på Viaplay. De här 20 sakerna. Ja, Bäckrud, ja. Ja, precis. Mm. Där var väl också rätt hög igenkänningsfaktor. Det var det på alla dem, ja. Ja, det är en klassiker. Om ni inte sett den så rekommenderar vi den. Ja, mycket bra. Mycket bra. Vi ska gå vidare. Sverige är öppet, Europa är stängt. Och om du har beställt klubbor nu under coronakrisen, hur påverkar det ditt klubbchef? Eller ditt klubbchef? Ditt klubbchef? Jag ringde runt till lite chefer på några stora klubbmärken för att höra just det. Vi spelar golf som aldrig förr i Sverige. Men samtidigt så befinner vi oss mitt i coronakrisen. Så jag frågar er som klubbtillverkare nu då. Hur har våren varit? Det har varit väldigt bra faktiskt. Vi brukar prata om att första kvartalet handlar mer om en logistisk utmaning än någonting annat. Vi är ju väldigt pre-order-drivna, säljer in mycket planerade inköp under senhösten för vårleveranser. Och det har ju gått ut väldigt bra, så att vårt första kvartal har varit alla tiders. Det är klart att april är ju inte som vi hade hoppats på av förklarliga skäl, men efterfrågan och en enormt stort intresse av golf gör att vi ändå är ganska hoppfulla, planerar om naturligtvis och anpassar oss så mycket som vi måste göra. Ja, vi hade en väldigt, väldigt fin start. Jag tror hela Golf-Sverige hade en otroligt fin start och
Vi räknar nog alla med att med den starten så kommer vi nog gå mot ett riktigt, riktigt bra år. Ett av de kanske bästa åren. Vi hade ett försprång och vi hade en väldigt fin start på säsongen. Innan coronan och covid slog till. Ja, precis. Det är ju annorlunda tider definitivt som vi känner av också. Men precis som du säger så golfarna har ju definitivt inte slutat spela golf, utan tvärtom så är ju spelandet, antal spelade runder är kraftigt upp så här långt i år. Och eftersom vi håller på med golf så känner vi av det också. Ganska stort intresse. Fortsatt där ute och testa klubbor, så att våren har varit annorlunda mot hur det brukar se ut för oss, men ganska bra så här långt. Jo, jag måste säga, man är förvånad hur bra våren har varit. Vädermässigt har vi ju självklart haft en jättepositiv bild också, det är bra väder, men samtidigt så påsken tidigt, ja, sen är det som sagt att det är kris i landet, men det verkar inte ha påverkat delen golfspelande i alla fall, så att väldigt positiv start. Självklart lite bökigare att jobba med demodagar och sånt. Men jag tycker vi har löst det på ett väldigt, väldigt bra sätt so far. Hur är det med logistiken och leveranserna? Alltså Europa har stängt och Sverige har öppet. Hur klarar ni det? Ja, det är klart att det är jätteproblem och det har varit väldigt, väldigt bökigt. Men på det stora hela har vi löst väldigt bra. Vi ligger väl lite efter på custom-byggnationer självklart. Så att, men jag tror jag tittade på det, att den 10 april har vi levererat ut all custom och vi kommer att återuppta custom igen 4 maj. Så att vi tappar 3 veckor på custom. I övrigt levererar vi ut en gång i veckan standardorders. Så att generaliseras och svaret är det ser väldigt bra ut faktiskt. Vi har fått jobba hårt med att hitta lite lösningar, för att vi är ju normalt sett bortskämda med enormt fin service ifrån vårt systerbolag i England där vi har produktion. Nu har vi varit nedstängda fullständigt i England i 3 veckor i alla fall är det väl. Så det är klart att det blev ju nästan över en natt så blev det en kalldusch för oss. Vi har ju då arbetat stenhårt med att försöka hitta alternativa lösningar. Och det har vi lyckats bra med. Så vi producerar väldigt mycket utav egentligen hela vårt behov i Sverige just nu. Jaha, på lokal. Okay. Ja, för det har blivit många saker föll på plats. Vi har ju många goda medarbetare såklart. Men en i synnerhet i de här tiderna som heter Mattias Hjälver. Ja, Tobus-killen. Exakt, ja, som har 16 år på nacken där ute. Som har en ny roll i vårt bolag och ansvarar för det nordiska fittingcentret ute på PGA National i Bara. Nu har hans resursplanering har vi ställt åt sidan lite grann, så nu är han ansvarig för vår lokala produktion här nere i Malmö. Ja, Ping, som vi vet, väldigt stort märke i England med alla Ping-caps vi ser på touren. Så jag gissar att ni är ganska beroende av England. Hur har ni påverkats av nedstängningen där? Precis, det är en ganska komplicerad fråga, för att Sverige, även om Ping ett starkt märke och stort märke i Sverige, så står ändå den svenska marknaden för en ganska liten del av Pings totala omsättning. Och vad Ping gjorde då, eftersom man gick totalt in i väggen, så blev det att man fick stänga fabriken i England under 3 veckor, vilket gjorde att vi tappade lite fart där hemma, eftersom kan man inte ge besked överhuvudtaget. Kan man ge ett dåligt besked så är det bättre än inget besked alls. Jag kan tänka mig att lite speciellt för er på Cobra Puma Golf, ni har ett stort eget lager i Helsingborg, men hur har logistiken varit för er här? Det har inte påverkat oss så jättemycket egentligen. Precis som du säger så är vi vårt varulager som förser våra nordiska marknader i Helsingborg, och normalt sett så fyller vi på det lagret för att täcka våra 2 första kvartal egentligen. Och majoriteten av de leveranserna hade hunnit gå innan Kina då stängde ner, våra fabriker stängde ner i Kina, så att vi var ganska så förberedda faktiskt när säsongen kickade igång här. Så om jag beställt klubbor från er nu april, maj, kommer jag då kunna få en kartong inför säsongen? Kan du få, och nu vet vi också när den här leveransen kommer att ske. I dagsläget har man bestämt att vi går in i fabriken och producerar klubbor varannan vecka.
Generellt sett kan man säga att en leveranstid upp till tre veckor kanske man får räkna med i värsta fall, och kanske 1,5 vecka i bästa fall. Ja, absolut. Det är som sagt vad vi går in igen med självklart begränsat personal i den 4 maj igen för att bygga klubbor. Och just som vi har en tur nu så är vi nästan enda marknaden som är öppet. Så att det känns, utan att lämna någon garanti, för att vi ska kunna täcka de orders vi har gjort nu under de här 3 veckorna när det har varit stängt, och även kommande orders. Förutsatt att inte någon annan region kommer att öppna upp så att det blir kö på det hela. Men just nu känns det bra. Ja, det kommer vi kunna göra. Det som eventuellt skulle kunna påverka det är att vi har vår custom fitting tillverkning i England. Men vi har faktiskt lyckats, även fast stora delar av England är nedstängt, så har vi lyckats ha vår custom fitting tillverkning igång också. Hela vägen fram till nu. Så att vi är ganska trygga med att vi kan leverera klubbor till alla golfare. Ja, det ser faktiskt riktigt bra ut. Och det tog oss lite drygt en vecka från att gå ifrån en nattsvart situation, tyckte vi då, till att faktiskt lösa en egen produktion med alla health and safety regulations och allt som krävs i vårt stora internationella börsnoterade bolag. Mörka tider här, året 2020 vill många glömma, men om vi ska avsluta lite positivt, vilken är den härligaste nyheten från Ping under 2020? Vad som är härligt är att vi släppte en serie förra året, G410, som var en fantastiskt bra serie och en stor succé för oss rakt igenom, både driver, fairway, wood, hybrid och järn. Och jag tycker det är väldigt kul att vi kan fortsätta sälja hela den serien detta året, när vi vet att vi har en väldigt, väldigt bra klubba och en bra serie klubbor som presterar väldigt bra. Ska man ta ut en annan grej så har vi en nysläppt klubba. Vi har en G710 till den här spelaren som är ute efter den här maximala längden, maximala höjden och den goa känslan, och även då den nya Arcos-tekniken inbyggd i klubban. Så att där har man ju någonting för den här senaste teknikkillen eller tjejen som vill ha någonting riktigt extra. Våra nya T400-klubba som är, ja, den måste ni prova för att förstå vad jag menar. Men det är en kanske inte vanligaste typen av Titleist-produkt som man kanske förväntar sig, men Titleist breddar sitt sortiment, och vi vill ju förse våra brandfans, de dedikerade golfarna, i alla åldrar och inte minst i alla handicapklasser. Ja, men det härligaste man kan uppleva, det är väl att känna den här krispiga träffen och se bollen flyga extremt långt mitt i fairway. Och vill man det, då tycker jag man ska testa nya Cobra Speedzone driven. Ja, den härligaste produkten, det finns många som kommer också, det ska vi veta. Men den härligaste, jag måste nog ändå säga Maverick. Och produkt är svårt, jag säger hela serien, för Maverick-serien har för oss varit väldigt bra. Den ja, fantastiskt bra mottagande där ute. Både järn och driver. Fairwood. Så att, får säga Maverick. Vad tråkigt nog att säga hela familjen. Ja. Oj, förlåt, vi pratar Top Gun här. Här är klubborna och som sagt, nu pratar vi jag frågar 5-6 märken. 4 ställde upp på intervju och de verkar ganska hoppfulla. Man kan väl summera med att custom fitting är lite svårt. De har haft lite bekymmer nu i april, men du sa ju en väldigt bra poäng under inslaget, Andy, och det är att vi har inte pratat med dem där klubborna står sen. Som ska säga, för du var ju på Dormy, där var det helt tomt med folk. De säljer kanske på nätet, jag vet inte, det borde vara så. Ja. Nej, men, vi har inte dratt igång, så jag kan inte prata för egen räkning. Men jag vet ju, jag har pratat med lite kollegor, och där är ju ett driv, vi vet, efter finanskrisen 2008, eller under den. När vi var lite rädda att det var ett av de bättre åren vi har haft. För att du har nog tappat lite pengar, kanske inte åkt till Spanien. Mm. Men du vill ändå göra någonting på semestern, eller du vill, och du kanske unnar dig med en driver. Det är lite billigare med 5 000 istället för 50. Ja. Och vi ser väl nu ett intresse. Problemet är att få in dem i shopparna. Ja. Alltså rent, vi ser ju, mycket är det digitala nu vi jobbar med. Och checka in digitalt, de ska inte behöver inte skåkort, få knappt skåkort, vilket gör att behovet av att gå in i receptioner och shoppar blir mindre, och då blir ju svårare att nå ut. Det är för tidigt, tror jag, att säga. Säkert om man vänder sig till Skåne kan du väl få lite. Jag vet att
Men, ja, hela idén till inslaget kommer av att jag själv har en kartong som ligger i England. Och sen så pratade jag med en klubbkompis som jobbar på, i Tyresö på en sån här golf. Och sa att vi är oroliga på om vi får klubb eller inte. Men de lät ganska hoppfulla om ni nu har beställt golfgrejer. Nu, puttrouletten, Jenny! Ja! Sist ut. Är jag sist ut? Ja, fast ja. Först ut. Ja. Var du? Jag tycker vi tittar först och snackar sen. Här är Jenny Hagmans omgång i puttrouletten. Då är vi här igen med puttrouletten. Ni kan drillen vid det här laget. 10 puttar har panelisten på sig och 70 poäng är max. Mm. Bra, gliringarna är igång och det är dags för Jenny Hagman i puttrouletten. Du gjorde väl ganska bra ifrån dig i simulatorkampen, vill jag minnas. Ja, det var så. Ja, jo, men jag tror du är i toppen någonstans. Ja. Puttning var en stark sida när du var professionell, va? Ja, men det var det. Ja. Här är lite speciellt. Har du någon taktik? Ja, alltså det gäller ju att veta, ja, kolla linjen och vara tillräckligt aggressiv eller accelerera tillräckligt bra. Ja, precis. Vi kollar här då. Ingen har fått prova det här innan, så nu får vi se. Mm. Och här sitter grabbarna och lägger upp taktiken. Och det måste jag. Så det är bara att köra nu då. Och så ska vi försöka få 7 på varje. Ja, lycka till säger jag. Oh, försiktig start. 3 på putt 1 du ska få tillbaka. Ja. Bra putt! Nej, nej! Nej, nolla där. Är det en nolla? Nej, nolla tyvärr. Ja, ja, för det är helt omöjligt det där. All right. En då. Oh, 4. Fyra. Ja. Nej. Ja. 4 igen. Egentligen kör den till vänster. Det är mer poäng på vänstersidan här. Ja, det är det som är. Man går upp på den. Där, hon byter taktik. 5. Ja, det där var. All right. Nej! Oh, snyggt i vanliga fall. Ja. Den där var ju. Nej! Oh, den här kanten är så för låg. 4. Där har du den. Nej! Nej! Bra jobbat, hur kändes det här då? Ja, men det var lite besviken att jag inte kunde få lite kortare, men det är ganska nöjd. Det är svårt att vara modig, märker vi. Ja, men verkligen. Vi ska se hur du placerar in dig på leaderboarden. Ja, tack. Nu måste jag, en disclaimer här måste jag ta direkt, Jenny, för att du var absolut först ut när vi spelade in det här. Ingen hade kommit på det här backboarding-fusket, tvi, som alla andra. Du försökte verkligen putta, dö ner den till 7 eller 6. Så det är nästan... Ja, för lite, du är stilpoäng. Nej, men ihop med Marcus Syr, kanske den bästa puttan, vill jag säga, rent stroke-mässigt i gänget här. Men vi ska ändå redovisa detta. Du fick 28 poäng, Jenny. Liten applåd från övriga i panelen här. Och det gör ju att du petar ner Maria till andra sidan tavlan här. Ja. Men som sagt... Alla andra ovanför dig vallar ju den i bakkant. Mm. Så att du egentligen leder ett V här. Egentligen uppe, leder jag, precis. De som inte vallade leaderboarden, det är du ju övers på. Ja, just det, på andra sidan. Men det här innebär ju till Andy Danovids chock att Mattias Bosson hittills leder på utroletten. Hur går det till? Jag vet inte, han lyckas ju med allt. Va? Han är bara likeable och duktig. Det är orättvist. Sen måste jag säga Henrik Norlén är nästan ännu mer överraskande. Han var med i vår grabbhelg här i höstas. Så då hade han inga 43 poäng, det kan jag säga. Okej. Okay. Ja, men nej, han har andra förtjänster. Så är det ju. Vad bra. Nej, men bra jobbat ändå, Jenny. Och som sagt, ingen fusk. Utan där ser man hur svårt det är. Det var ju faktiskt så puttvärldsmästaren som driver det här stället när det får ha öppet. Vi håller ju tummarna för att de öppnar snart igen. Han hade ju faktiskt lägre poäng än vad du hade som försökte dö ner den. Det är alltså skitsvårt att lyckas med det. Ja. Så att, vi får se om vi ändrar reglerna när vi ska göra det här. Då, mina vänner, då är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta, panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser och vi tänker lite coronatider nu i första bilden. För jag har faktiskt tänkt på det här när jag ser alla vänner i USA och England och sådär som har
slagnäten uppe. Vi säger nu att vi inte fick gå ut och spela de här 177 000 fler rundorna som vi har gjort vi svenskar i år än förra året. Och ni var tvungna, skulle ni då dra fram ett slagnät och ställa upp det om ni skulle ha plats till det på tomten, eller skulle ni, det skulle nog ligga i garaget, vad tror ni om det? Alltså fridropp för om ni definitivt skulle sätta upp det, eller plikt? Om inte, du tänker så mycket, så vi börjar med Andy. Personligen plikt. Jag är knappt, jag slog några slag i morse som sagt, och de var först ut för år. Så nej, jag skulle inte få för mig tillräckligt med leksaker för barnen som är studsmatt och sånt. Nej. Nej, inget slagnät för dig. Nej, Jenny? Jo, men jag skulle nog köra på det. Om jag inte fick gå ut och spela, ja, så skulle jag nog tycka att det var väldigt skönt att kunna få liksom, göra någonting. Tänk om man var verkligen i karantän och inte fick lämna tomten eller ens huset eller lägenheten. Så gick du och tog upp den till och med i lägenheten, så skulle det vara grymt. Ja. Eller på balkongen kanske. Ja. Ja, men det ingår ju i frågeställningen att ni bor så att ni kan slå upp ett, ja, men sätta upp ett slagnät. Ja, nej, jag skulle definitivt köra. Fridropp från dig då. Mm. Ja, ska du avgöra det här nu, den oense panelen? Ja, men efter det är ju driving range och så är ju ingen stor grej i Australien och inte i Storbritannien heller. Utan 99% av alla banor har ju ingen driving range, utan de har bara ett slagnät. Och jag har lagt ner det. Jag tycker det är helt värdelöst, för jag ser inte var bollen går. Och nej, jag skulle aldrig sätta upp det. Okay. Ja, nej. Total plikt på den. Total plikt, ja. Men det är bra. Jag äger ett slagnät, men det ligger i garaget. Så att du är mitt emellan. Ja, jag är mitt emellan. Hur nyfikna är panelen på nya grejer? Nästa bild är faktiskt ett märke jag inte hade hört talas om förut, och ni får gärna straffa mig nu här i flödet för att jag inte har koll på något. Men New Level Golf smider golfklubbor. Och vi ser en som heter PF2 till vänster i bild och till höger en som heter PF1. Han har inte riktigt fått till slipningen på undersidan, så att jag tror inte den är riktigt klar än, den modellen. Men det är smidda klubbor till ett vettigt pris, säger det. Är ni liksom, gillar ni stora, trygga märken, eller tycker ni sånt här nya märken och det kommer att knasigt japanskt och sånt, att det är lite kul. Hur är ni med det här, fridropp eller plikt? Ja, jag är nog en traditionalist. Ja. Jag gillar de där klassiska märkena. Även om många är borta nu. Man saknar lite McGregor, och jag hade John Letters klubb en gång. De var väl unika på den tiden. Ja. Nej, därmed jag blir lite sugen på designen. Den är ganska snygg. Ja. Kanske. Okay. Kan man säga det? Nej. Det är som att droppa lite. Ja, knädropp. Ja, okej. Jag vet inte vad du har sagt fortfarande. Nej, jag håller på. Pass en gång, kanske en gång. Han är, du är fortfarande i tidsomställd. Vi kör fridroppen. Fridropp, okej. Okay. Mm. Ja. Jag är också traditionell, tycker om de här klassiska som man känner igen. Callaway, Titleist, ja. Cobra. Så att jag säger nog... Vad blir det, plikt då? Plikt, ja, precis. Mm. Andy? Alltså, jag vill nog säga plikt utifrån att det är ett billigt märke. Jag tycker det är skitkul att PX ska komma. Jag tycker det, alltså, ska du gå ut och vara utanför det traditionella, ska jag stoppa ner i bagen då, så vill jag att det ska vara lite... Det är lite wow-faktor. Ja, men lite wow-faktor. Man har spelat så mycket nu och haft bra grejer i bagen längre. Så kul är det inte att gå upp. Även om man kommer på femmans tid när jag springer. Så är det kul att komma och kolla med de här klubbarna. De är jättebilliga. Ja. Så att, men sen är det kul att många kan få chansen att spela riktiga grejer. För det här är ju smitt. Mm. Så att, har du hört talas om det här? Eller är det bara jag som har gjort det? När du sa det. Jag känner inte igen loggan. Jag har sett det på dem. Där är någon som jag följer på Instagram. Ja. Så då har jag fått följa med. Men jag har aldrig förstått att det var billigare. Nej, alltså, om det är reasonably priced betyder ju inte att... Nej, det är inte... För att vad han gjort är det kanske är 10 000 kronor klubban. Det har vi ingen aning om. Nej. Det kanske han tycker är rimligt. Vi tar sista bilden då, och golfflödet har ju blivit helt tokiga när Jenna Sims fick ordern av sin pojkvän Brooks Koepka, do your worst. Sagt och gjort, så tog hon fram rakmaskinen, klippte Brooksy. Och det blev som till höger. Och då är min fråga till panelen. Brooks Koepkas mustasch. Fridropp eller plikt? Skiter i frisyren. Det pratar alla andra om. Tycker du om Brooks Koepka mustasch? Det är lite Freddie Mercury. Är det inte det? Ja. Ja, det ser ganska coolt ut. Ja. Det? Ja.
Så en fri dropp till hans mustasch, ja. Tycker Jenny då? Nej. Plikt. Plikt, ja, det är bra. Andy? Ja, jag har väl svårt att ge något annat än fri dropp till ansiktshår. Ja. Ja, det är bra. Hon var verkligen jättedålig på att klippa, måste jag säga. Men det är sånt som händer. Jag tänker ändå det. Om han slår ut i nästa tävling med det där, då blir det lite imponerande. Det är en sak att sitta hemma i linne, men... Han ser bättre ut där om man gjorde den här kepsen som var introt till... Ja, exakt. Den här blommiga. Också eloge att han försöker bli av med sin bonnabränna här. Mm. Just det. Det är inte alla som jobbar på det. Nej. Vi, i dessa mörka tider som det är, så vill vi sprida lite ljus också. Och jag tänkte vi skulle prata lite om saker som händer på era klubbar ute i Sverige. I det stora och det lilla. Och eftersom vi har en klubbchef här så tänkte jag att vi ska börja med bara prata om, för det, jag blir väldigt glad. Du kommer ut och du har jobbat med det är ditt andra hela år du ska gå in i nu med just det, och så vi ändrar bansträckningen. Kan du inte bara, vi börjar med det. Vi börjar ut hos dig i Roslagsskärgården. Vad händer? Ja, vad händer inte? när jag kom dit, om man tittar på bilden där så ser man till vänster så det är driving range och klubbhus, och lilla par 3-hålet där 18 var då tidigare 9:an. Direkt när jag kom dit första gången så sa jag att varför inte det här 18? Mm. För att istället för att du skulle komma från ett par 5-hål ner och du möts av en parkering, dessutom är det en rätt lång promenad upp till då gamla hål 18, så ja. Valde vi att det är lite roligare att spela in. Vi har en liten halvögrin, du spelar in mot vår trevliga veranda där vi nu även satsar rätt hårt på nytt kök och så. Så att känslan kommer nog vara lite mer bestående av att du hade en trevlig dag än att du kommer till en parkeringsplats med håll för att du har behövt klättra upp från en backe. Ja. Och vilket hål är gamla 18 nu? Det är 9:an där. Så du tittar här, om du tittar, det är dogläget mot parkeringen. Ja, där. Okej. Okay. Mm. Ja, ett roligt hål, men jag tror det här gör sig bättre. Och då var det så att det var det första jag sa. Då sa gamla ägaren, nu ska du tänka på att vända slingor. För hade vi vänt... på slingorna rakt av, ja. Då hade man gått från det hålet som då gamla 18, som ni hänger med, den där 9:an nu, ja. Rakt över till det som är 1:an. Ja. Och då hade du aldrig varit nere i klubbhuset. Vi har ingen kiosk, utan vi är beroende av att man går förbi och konsumerar. Mm. Och så var vi ute på en barnvandring för 2-3 veckor sedan. En göteborgare till min förträtt, 70-årig kvinna, så bara säger, du... För då hade vi gjort en vinterslinga. Så jag har gjort de här 9 hålen. Ja. För att de ligger lite högre upp och var i bättre skick. Ja. Så här borde det alltid vara, Andy, säger hon till mig. Ja, det hade jag gärna haft, men det funkar ju inte. Och så bara hittar hon på den här konstellationen så vi vänder på hål. Så att på 94 minuter tog vi beslutet. Så då ringde jag vår skåkortsleverantör och barnhållsleverantör och stoppade trycket. Ja. Vi hade tur inte satt upp skyltarna än. Så att detta är för 2 veckor sedan. Det är ju för att driva privat också. Det krävs inte 2 årsmöten och styrelser. Så. Nej, men vad häftigt. Så det är helt ny slinga. Det är inte bara omvända slingor, utan det är Den är helt ny. Och så fick vi bygga en ny väg och vi blev av med, det var en lite längre promenad mellan då det som är hål 3 och numera 13 på bilden. Mm. Den blir lite mindre den promenaden, och den här jobbiga uppförsbacken kommer på hål 8 istället för hål 17. Det låter ju mumma i sig. Ja, och sen... framförallt då att vi kommer in till 9:an. Så nej, det har fått jättefeedback. Ja, vad kul. Roligast är de som skriver äntligen. Och då har jag skrivit att vi är väldigt icke-förändringsbenägna i ledningen. Vi har haft nycklarna i 14 månader. Ja. Men, och ingen av oss har spelat just det där. När vi har spelat så har vi bara testat 9:ans slingan. Nej, jag har säkert varit otydlig, men ni är välkomna. Ja, tack, du har bara hört det 100 gånger. Det lilla i det stora är nog så viktigt. Vi ska bara ta lite sådana här andra. Och som sagt, skicka gärna in sådana här grejer som pågår. Det kan till exempel vara på Åkersberga i samma kommun som du är. Åkersberga GK bygger en ny snygg bro på hål 4, bara en sån sak. Mm. Eller på Albatross där man har tak över alla platser på rangen och konstgräs framför. 2 swingstudios, satsa på det, jättekul. Eller Lule golfklubben, den här gillar jag. De bygger om rangen från grus till gräs. Oh. Det älskar man ju. Och sen så hål 7 på ena skogslingan byggs om också. Alla förändringar som sagt älskar vi. Och Lärjedalen öster om Göteborg
Ganska platt, tråkig historia. De ska få in tusentals kubik för att göra 35 vallar. Så att parkbanan ska bli att man går i korridorer av... Så bulldosa lite. Så roliga förändringar. Skicka in det här, barnchefer eller... eller medlemmar, ursäkta klubbchefen här, men det var någon som sa klubbchefen har ingen koll, fråga oss barnchefer istället, sa en duktig barnchef. Ja, men det var. Vad roligt, det låter ju superspännande med nya slingan och tack för att du kom och berättade lite om Australien. Ja, det var trevligt. Ja. Kul att vara tillbaka. Ja, roligt att ha det här och Jenny streamar på och kul att lektionerna fortgår. Ja. Ni ska ha stort tack för att ni kom hit allihop. Tack för att ni tittar. Vi ses nästa måndag. Ha det bra. Hej hej. Hej då. Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.